på interpellation 475 av Jessica Roswall, Moderaterna, angående slutförvaret i Östhammar. Och här går det ordet först till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jessica Roswall har frågat mig dels vilka skäl jag anser att regeringen har för att skjuta upp regeringsbeslutet på obestämd tid, dels om regeringen väljer att inte fatta beslut i närtid, har jag och regeringen någon annan plan för slutförvar av kärnbränslet då mellanlagringen snart är full. Jag vill börja med att upprepa vad som har sagts tidigare i fråga- och interpellationssvar angående ansökan om slutförvaret för använt kärnbränsle. Den ansökan som Svensk kärnbränslehantering AB, SKB, lämnat för tillstånd till uppförande, innehav och drift av en kärnteknisk anläggning för slutförvaring av använt kärnbränsle och kärnavfall avser ett sammanhängande system. Systemet omfattar tre delar: en kapacitetsutbyggnad av det centrala mellanlagret för använt kärnbränsle, CLAB, en anläggning för inkapsling av det använda kärnbränslet inför slutförvaring, inkapslingsanläggningen Klink, och själva slutförvaret. Detta sammanhängande system är en stor och komplex fråga. Ansökan är en av de största miljöärendena i Sverige någonsin och ett stort infrastrukturprojekt. Regeringens uppgift är att pröva ansökan i sin helhet. En fråga som har uppkommit i regeringens granskning av ansökan är huruvida den komplettering som SKB gav in med anledning av domstolens yttrande till regeringen avseende bland annat kopparkapsens skyddsförmåga kräver ett kompletterande samråd med andra länder enligt miljöbalken, ett så kallat ESPO-samråd. Naturvårdsverket, som är den myndighet som ansvarar för att samråd med andra länder genomförs i enlighet med miljöbalken och den så kallade ESPO-konventionen, ombads därför att informera regeringskansliet om kompletteringen föranleder ett samråd enligt 6 kap. 33 § miljöbalken. Naturvårdsverkets svar inkom den 12 februari. Myndigheten meddelar svaret att myndigheten avser att hålla samråd angående inkommen komplettering med Polen och Tyskland. Strålsäkerhetsmyndigheten har nyligen publicerat sin analys av SKBs rapport om den forskning som går under namnet Long Term Test of Buffered Materials, den så kallade LOT-försöken. Regeringen kommer nu ta del av Strålsäkerhetsmyndighetens granskning. Regeringens granskning av slutförvarsärendena pågår alltså fortfarande. Ärendena enligt båda lagstiftningarna hanteras samlat i regeringskansliet. Jag vill inte föregripa regeringens beslut och kan inte heller bedöma när ärendet kommer att avgöras, men arbetet är prioriterat. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Jessica Roswall, Moderaterna, och till debatten har även Alexandra Anstrell, Moderaterna, anslutit sig. Varsågod, Jessica Roswall. Tack, fru talman, och tack miljöministern för svaret. Man skulle kunna inleda en sån här debatt om själva ansökan och metoden som SKB har valt, för det är av stor betydelse i sakfrågan. Men som alla vet här så är det inte första gången som slutförvaret debatteras. Frågan är inte ny heller för regeringen. Ansökan gjordes 2011 och har legat på regeringens bord sedan 2018. Men som ministern vet så är det ännu äldre fråga. Min poäng med det är att säga att det spelar ingen roll att vi har en ny miljöminister på plats. Och det kanske är första gången som miljöministern debatterar det här i en interpellationsdebatt. För anledningen till att jag ställt den här interpellationen nu är att ministerns uttalande som han har gjort i media ett antal gånger nu visar att regeringen helt saknar en tidsplan och dessutom ger otydliga besked huruvida man tänker fatta ett beslut. Nu hörde jag att ministern sa att det är prioriterat, det var bra. Men uttalanden som jag hört oroar mig på riktigt. Jag ska inte gå in på metoden, men låt mig konstatera ändå att metoden är utredd, vetenskapligt prövad, på längden och på tvärsen. Inte bara av SKB såklart, utan av Strålsäkerhetsmyndigheten, SSM. Av internationella grupper på längden och på tvärsen. Mark- och miljödomstolen har prövat. SKB har kompletterat. Riksdagen har fattat ett beslut om förtydligande om vad gäller ansvaret efter förslutning. SSM har granskat SKBs försök, LOT-försöken som ministern också lyfter och som Per Bolunds företrädare har lyft i olika sammanhang. De är klara. De är också utredda inte bara på tvärsen och på längden utan också med en stor transparens. Med flera miljöorganisationer har haft insyn i testerna. SSM har återigen fattat ett beslut där man tillstyrker ansökan. ESPO-samråd pågår och man räknar att det ska vara klart om ett par månader. Jag tolkar ändå svaret som att när ESPO-samrådet är klart och vi har nu resultatet från LOT-försöken så är man redo att gå till beslut. Men vad är det då som gör att ministern gör de här uttalandena? Vad är det som ni väntar på för att kunna fatta ett beslut? För frågan är större
än ett slutförvar i Östhammars kommun. Det handlar om mellanlager i Oskarshamn, Klabb, som vi vet kommer bli fullt. Det är ingen nyhet, det har varit känt länge. Det handlar, som ministern sa, om en helhet, absolut. Men för det krävs att regeringen fattar beslut före sommaren. Fru talman, på valdagen 2018 så slog Per Bolund på den stora trumman och förmedlade att Miljöpartiet minsann är partiet som tänker på framtiden, kommande generationer, partiet som förlitar sig på forskning och som faktiskt vågar stå upp för miljö och klimat, även när det blåser. Det här är ett uttalande som vi hört många gånger från Miljöpartiet, särskilt från Per Bolund. Och jag har ett citat som är att ska vi värna om vårt miljöansvar och vi ska inte skyffla över det på framtida generationer. Jag tror inte Per Bolund tycker att han blev felciterad där. Men som bekant, handlingar talar faktiskt högre än ord. Och jag tycker inte att miljöministern lever upp till sina ord vad gäller slutförvaret. Miljöministern verkar inte vilja fastställa en tidsplan och han tar inte ansvar för att skyffla över frågan på kommande generationer. För mig är det självklart att den generation som har tagit nytta av kärnkraften också tar sitt ansvar. De tekniska lösningarna finns och är vetenskapligt undersökta. Omfattande undersökta, men sträng riskanalys som enligt SSM gör att man med betydande marginal anser att man kan tillstyrka ansökan. Så fru talman, min fråga blir till ministern igen och som många andra också har ställt. När kommer regeringen fatta sitt beslut och vad är det man väntar på? Tack. Tack för det. Då går ordet till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Med beskedet i oktober från Östhammars kommun så finns ju nu alla underlag på plats för att man ska kunna ta ett regeringsbeslut gällande slutförvar i Forsmark och utbyggd mellanlagring i Oskarshamn. Den långsiktiga säkerheten är dock den grundläggande frågan. Men nu har ändå alla expertenheter uttalat sig och ändå kommer inte regeringen till skott. Är det något som någon expertmyndighet har missat eller någon domstol? Det är såklart en stor och komplex fråga. Det här är ju ett av de största miljöärendena, förmodligen det största miljöärendet i Sverige någonsin. Och också ett stort infrastrukturprojekt. Ett positivt beslut skulle alltså bli startskottet för ett av Sveriges största och viktigaste miljöskyddsprojekt. Och som sätter igång investeringar på ungefär 19 miljarder kronor. Som genererar ungefär 1500 arbetstillfällen. 1500 arbetstillfällen är ganska många, speciellt i en glesbygd och speciellt nu, mitt i en coronapandemi, där många skulle behöva en nystart. Hela Sverige behöver en nystart. Varje år som går innan beslut tas om att sätta igång så kostar SKB 800 miljoner kronor enligt källor på SKB. Det är 2,2 miljoner kronor om dagen. Ministern hänvisar till Strålsäkerhetsmyndighetens granskning av LOT. Den är alltså kopplad till SKBs forskningsverksamhet och ingår ju inte i prövningen av slutförvaret. SKBs forskningsprogram, det här FUD-programmet, har Strålsäkerhetsmyndigheten granskat och rekommenderat regeringen att godkänna. Och regeringen godkände ju FUD 2019 så sent som i december 2020. Jag tycker att det är bra att minister Bolund ser frågan som prioriterad, men att då låta tiden gå utan att ge oss någon som helst tidsplan. Hur prioriterad är den då? Jag undrar vilken tidsplan som finns, om det finns någon tidsplan och vad är tempot i frågan? Vi vet inte och vi kan omöjligen veta hur världen ser ut om 100 000 år. Vi kan bara göra utifrån vad vi tror är bäst och riktigt idag. Ja, tack så mycket. Det var något fel med klockan där. Ursäkta för det. Hon undrar tidsplanen där också. Tack för det, Alexandra Ställ. Då går ordet till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. Och tack till Jessica Rosvall och Alexandra Anstrell. Det här är ju en otroligt stor och viktig miljöfråga. Och jag uppskattar att vi kan ha en diskussion omkring den. Det här är ju, som också har konstaterats här i debatten, kanske det största miljöärendet som någonsin har hanterats av en regering. Och det förpliktigar också. Den här frågan är en stor och komplicerad miljöfråga. Det är en fråga som berör ett av de absolut mest farliga ämnen som människan känner till. Högradioaktivt avfall.
Och vi har genom historien kunnat konstatera många gånger med ganska stor förskräckelse vad som händer om man inte tar hand om sånt material på ett bra sätt. Låt oss inte sätta oss i en situation där det här materialet riskerar att komma ut och påverka miljö och människors hälsa. För det är inte en situation som någon enskild människa förtjänar att hamna i. Det är också ett beslut som omfattar helt andra tidsramar än vi i politiken oftast befattar oss med. Vi är vana vid att hantera beslut som har effekter om en vecka eller en månad, kanske under en mandatperiod. Kanske ibland så handlar det om 10 år eller till och med 100 år när man pratar om till exempel infrastrukturplanering. Det här är ett beslut som omfattar en tidsperiod på åtminstone 100 000 år. Det är en enorm tidsperiod och vi har ju såklart ett ansvar för effekterna under hela den här tidsperioden. Det vill säga, vi kan inte nöja oss med en lösning som fungerar i ett årtionde eller ett århundrade eller ett årtusende. Utan vi måste kunna säkerställa att den här lösningen faktiskt fungerar under hela den här enorma tidsperioden. Och det är ett ansvar att göra den prövningen. Och det är regeringen som enligt den lagstiftning som vi har ska göra den här prövningen. Och den prövningen tänker vi också ta på det allvar som frågan förtjänar. Vi har ju haft en lång process och den har vi alla kunnat följa. Och det är ju inte ovanligt att vi får in ansökningar om tillstånd till regeringen som har haft långa processer och där man har gjort ett gediget arbete innan. Men det frågan tar ju inte regeringen ansvaret att göra en gedigen prövning och att faktiskt väga alla frågor emot varandra. Och det är det som också är regeringens ansvar när det gäller prövning enligt lagstiftningen som vi har. Och regeringen kommer att ta den här frågan på det allvar den förtjänar och det gör vi också. Vi har ju också haft en situation där Miljööverdomstolen i sitt beslut inte godkände den ansökan som kom in utan man konstaterade att det behövs ytterligare svar på en hel del helt avgörande frågor. Och det är klart att den typen av analyser och arbete det kräver också både stora insatser och att vi låter det ta den tid som det tar för att få de svar som vi faktiskt behöver för att kunna garantera för svenska folket det som de förtjänar. Det vill säga att kunna garantera att det här livsfarliga materialet kan hållas åtskilt från miljön och från människor under minst 100 000 år. Och där har vi ju haft processer som har pågått och där vi bland annat bara för ganska kort tag sedan fick ytterligare kompletterande underlag från Strålsäkerhetsmyndigheten. Och självklart så tar regeringen nu till sig den informationen som kommer i de här underlagen, precis som vi tar till oss informationen från alla andra underlag. Men jag tycker inte heller att det är konstigt att vi också behöver lägga ner både tid och resurser på att analysera de här förslagen och också att se om det finns ytterligare frågor som behöver besvaras. Jag tycker att det är oansvarigt att kräva, som man ibland hör i den här debatten, att vi ska fatta beslut från regeringen innan handläggningen är avslutad. Ibland kommer det krav på att vi ska fatta beslut innan vi ens har fått in underlag från ansvariga myndigheter. Och det hoppas jag att de debattörer som finns här i kammaren också är beredda att ta avstånd från den typen av hantering. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet till Jessica Roswall, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack, ministern. Det som gjorde mig orolig med just när jag hade min lilla poäng med att vi har en ny miljöminister på plats, det är ju precis det, om jag får citera vad Per Bolund nu säger. Regeringen kommer att ta ansvar för den här processen. Jag menar att utredningen har pågått rätt länge och har legat på regeringens bord. Så det som gör mig orolig är när ministern använder de orden. Jag tror och förutsätter att vi är överens ändå om att vi har en lag som säger att de som bedriver kärnkraftsverk är skyldiga att ta hand om avfallet. Och de är skyldiga att bekosta det och till det har vi också SKB. Sen har vi också lagar och regler om hur prövningen ska gå till. Och jag menar ju att den här utredningarna är prövade på längden och på tvärsen som jag sa i mitt första inlägg. Och man kan känna sig lite tjatig. Jag bor i Uppsala län och har följt den här frågan ganska länge. Och jag skulle ändå vilja få reda på tydligare vad är det för ytterligare kompletteringar eller vad är det man väntar på regeringen.
Som sagt, vad SSM har gjort omfattande granskningar av ansökningarna och testerna som nu, det sista som kom nu, där man säger att man bekräftar och förstärker tidigare slutsatser att SKB på ett tillförlitligt och tillräckligt sätt har visat att plats och metod uppfyller de mycket höga krav, ställda krav som ställs på slutförvars långsiktiga strålsäkerhet. För jag delar Per Bolunds uppfattning om att det här är inget beslut som vilket som helst, det här förpliktigar. Och det förtjänar en ordentlig utredning. Det håller jag såklart med om. Men jag menar att vi måste ju också lita på vad på myndigheterna säger och vad de har gjort för granskningar och tester. För de är som sagt var inte någonting som man har gjort på en kort tid. Och de är utredda, de är transparenta. Så att säga. Jag saknar fortfarande, vad är det för någonting man ytterligare vill höra? Och jag upplevde att det första svaret som Per Bolund idag lämnade var ju det Esbosamrådet och utvärderingar och lotförsöken. Och nu finns de. Eller ja, Esbosamrådet är på väg att finnas i alla fall. Eller blir klart. Och så säger miljöministern om att det är oansvarigt att inte göra det här grundligt. Nej, men absolut. Och det tycker jag definitivt att det är gjort. Men jag tycker också att det är oansvarigt av en regering att inte kunna tala om vad det är för tidplan och vad det är för någonting man kräver. Och jag tycker också att det är oansvarigt, som jag sa i mitt första inlägg, att inte ta ansvar för sin generations avfall. Vi ska också vara medvetna om att efter regeringens beslut så är det liksom inte klart. Det tillkommer ytterligare tillståndsprocesser. Men det kan inte sätta igång förrän vi har ett beslut från regeringen. Och det brådskar, som vi vet. Det här beslutet behöver komma före sommaren för att klara av den helhet som även Per Bolund talar om. Så återigen, vad är det regeringen väntar på och när kommer beslutet? Tack. Tack så mycket, Alex. Ursäkta, Alexandra Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Kan det vara så att det som gör att det här ärendet drar ut så mycket på tiden, att det helt enkelt är en obekväm fråga också att bli klar med? Att det här med kärnavfall skaver för ministern och Miljöpartiet. Jag tänker att tidigare har det låtit på regeringen som att man arbetar intensivt med de här frågorna. Nu låter det som att regeringen granskar det här intensivt. Hur är det då, precis som Jessica Roswall var inne på, att lita på expertmyndigheterna i den här frågan när vi ska göra det i så många andra frågor? Har regeringen inte varit noggrann med läsningen tidigare? Den här frågan har alltså legat på bordet i över 40 år. I 47 år, sedan 1973. Det var året innan jag föddes. Och på den tiden har det ju ändå hunnit en hel del runt omkring oss. 2,2 miljoner om dagen. Hur många 2,2 miljoner ska det här behöva kosta? Fast det handlar ju inte bara om pengar. Det handlar ju om att vi sitter med det här avfallet i knät. Vi har det ansvaret. Det går liksom inte att trolla bort. Vi behöver ta ansvar för det, för att det ska tas hand om och för att det liksom börjar bli fullt. Vad skulle annars alternativet vara? Har minister Bolund något alternativ till det här beslutet? Jag tänker att det spelar ju ingen roll om man gillar kärnkraft eller inte. Eller om man tycker att vi ska ha kärnkraft i framtiden eller inte. Det handlar om att vi behöver ta ansvar här och nu. Det handlar om att ta ett ansvar, ett politiskt ansvar för det här avfallet. Och det ansvaret, det är det som regeringen behöver ta. Och åtminstone ge oss en tidsplan när regeringen ämnar ta det ansvaret. Tack. Tack för det. Miljö- och klimatminister Per Bolund, varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Ja, jag blir lite förvånad när Jessica Roswall oroas när jag säger att regeringen kommer att ta ansvar. Som riksdagsledamot skulle jag vara mer orolig om regeringen sa att regeringen kommer inte ta ansvar. Det är ju självklart, tycker jag, att vi kommer att ta det ansvar som den här frågan verkligen förtjänar. För det är en oerhört allvarlig fråga vi pratar om. Det är ett potentiellt väldigt allvarligt miljöproblem om vi inte hanterar det här livsfarliga avfallet på bästa möjliga sätt. Jag står ju självklart bakom den lagstiftning som Sveriges riksdag har klubbat och som ju också tydligt säger att det är den generation som har använt sig av kärnkraftselen som också har ett ansvar för att se till så att vi tar hand om det avfall som den här kärnkraftsproduktionen har skapat. Och det är också det sättet som regeringen självklart prövar den här frågan på. Jag vill också verkligen betona, eftersom frågan nu har kommit upp i den här debatten, att det här är en opolitisk prövning.
Det vill säga att vi väger inte in politiska ställningstaganden, varken om man är för eller emot kärnkraft eller andra politiska ställningstaganden. Utan här har regeringen att pröva den här ansökan enligt den lagstiftning som finns i Sverige. Den lagstiftning som Sveriges riksdag har ställt sig bakom. Och där måste jag säga att jag blir lite orolig över den inställningen. Skulle Moderaterna agera på ett annat sätt? Skulle Moderaterna då, för att man är för kärnkraft, hantera den här ansökan på ett annat sätt än vad sittande regering gör? Innebär det att Moderaterna då inte ens skulle titta på den här ansökan för att ja, men vi är för kärnkraft, så att då bara kryssar vi rutan och tar inte ställning? Jag hoppas verkligen att det inte är fallet, utan jag hoppas att Moderaterna också i motsvarande situation skulle ta den här frågan på det allvar som den förtjänar. Vi har ju också, även om man kan då prata vitt och brett om att det har varit 40 år av prövning, så är det här en teknik, det är en verksamhet som mänskligheten inte har sett förut. Vi har aldrig genomfört liknande saker. Och därför finns det inte heller erfarenheter som vi kan bygga på, där vi kan konstatera exakt vad som fungerar eller inte fungerar. Och det är ju också viktigt att poängtera att ansökan kom in till myndighet och domstol 2011. Efter det har ju myndigheterna och domstolen haft ett gediget arbete med att också pröva den. Och när sedan Miljööverdomstolen prövade frågan, så konstaterar man att det finns fortfarande stora och viktiga frågeställningar som det inte fanns svar på. Och i det läget tycker jag att det är direkt oansvarigt att kräva att man ska fatta beslut. Självklart måste vi kunna svara på de frågor som ställs under processens gång. Och där var ju till exempel en fråga, vem ansvarar för det här förvaret efter att man har förslutit det en gång i framtiden? Det fanns inget svar på det. Och det gjorde också att vi var tvungna att ta fram en ny lagstiftning som också var tvungen att klubbas av Sveriges riksdag. Så steg för steg så svarar vi på de frågor som kommer upp i den här prövningen. Och jag tycker att det är det sättet som också regeringen har ett ansvar att agera. Och jag hoppas att alla regeringar skulle ta motsvarande ansvar i den här processen. Det är också viktigt att lyssna till alla röster. Inte bara till de som man tycker sjunger en visa som passar ens egna syften. Och även det är det som regeringen gör i den här prövningen. Vi har till exempel ett kärnavfallsråd som är ledande experter som hjälper regeringen i att göra den här prövningen. Och där man har också lyft viktiga frågetecken omkring till exempel den kopparkapsel som nu ska vara en del av skyddet kring det här livsfarliga högradioaktiva avfallet. Kommer den att kunna hålla eller finns det frågor omkring korrosion och hur lång tid kommer en sån här kapsel att hålla? Man har också lyft frågor omkring den järninneslutning som ligger innanför kopparkapseln och frågor omkring försprödning och andra problem. Och självklart så har vi också ett ansvar som regeringen att lyssna till de frågetecknen, till de rösterna, till de experter som vi också har sagt ska hjälpa oss i den här prövningen. Men Miljöpartiet och regeringen prövar ju självklart den här frågan enligt den lagstiftning som finns. Och vi prioriterar den här frågan och vi kommer också att göra det som krävs för att kunna fatta beslut mycket. Som ger trygghet till svenska folket. Tack. Jessica Roswall, Moderaterna, slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag avhåller mig för att kommentera ett sånt oseriöst påhopp som att Moderaterna inte skulle seriöst pröva frågan om slut av förvaring. Jag hade högre tankar om Per Bolund än så, ska jag säga. Såklart vi skulle. Det här är en opolitisk prövning och jag menar just därför hoppades jag att vi på något vis skulle kunna komma överens. Vi vet att vi tycker olika om kärnkraften, men vi vet att vi har ett avfall att ta hand om. Jag har, fru talman, ytterligare en sak som jag skulle vilja lyfta i den här debatten, och det är det som båda kommunerna på ett tydligt sätt har lyft upp när vi har träffat dem i olika sammanhang, och det är en fråga om förtroende. Den här frågan är som sagt var inte ny. Den har tröskat fram och bak i många år. Och i de aktuella kommunerna så finns en stor kunskap som har byggts upp i sakfrågan. Och i båda dessa kommuner så är förtroendet för såväl mellanlagningen som slutförvar stort, för att inte säga mycket stort. Det är som kommunalrådet Spangenberg i Östhammar brukar säga, en färskvara. Slösa inte bort det förtroendet och den breda demokratiska process och förankring som finns i den här frågan. Det är ändå ett råd jag skulle vilja ge. Men som sagt, i grund och botten hoppas jag att vi är överens om att vi ska ta ett ansvar för vårt kärnavfall som finns här, som vår generation har producerat. Men regeringen måste också ta den delen av ansvaret och inte skjuta på det och inte klara av att lämna ett beslut. Jag tog upp i mitt första inlägg de här olika stegen som Per Bolund nu lyfter. Jag är inte på något sätt emot dem. Jag tycker de har varit bra och SKB har gjort de kompletteringar som har krävts. Men i en sån här typ av beslut så kommer det alltid finnas en viss
osäkerhet och det går inte att utreda i oändlighet. Tiden är mogen för ett beslut och jag har ändå efterfrågat här nu vad det är för ytterligare saker som regeringen efterfrågar. Esbosamrådet kommer att vara färdigt i närtid och regeringen borde kunna fatta ett beslut. Jag vill gärna fortsätta att upprepa min fråga vad det är man väntar på och när vi i vart fall kan få en tidplan för det här beslutet. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet till miljö- och klimatminister Per Bolund för ett slutanförande. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag har lite svårt att förstå den upprördheten. Jag ställde ju en fråga med anledning av Alexandra Anstrells fråga om vi tog politiska hänsyn i den här prövningen. Och det var mitt konstaterande att det gör vi inte. Och eftersom frågan ställdes om Moderaterna så ställde jag också frågan tillbaka. Skulle Moderaterna ta politisk hänsyn i en sån prövning? Det har jag lite svårt att förstå den stora upprördheten kring. Men däremot så är det ju så att regeringen ju gör den här prövningen enligt konstens alla regler. Vi gör det enligt den lagstiftning som finns på plats och som Sveriges riksdag också ställt sig bakom. Och vi gör det också i kommunikation och i respons till både SKB som har gjort ansökan och där vi ju har en pågående dialog med regeringen och regeringskansliet i den prövningen. Men också med de myndigheter och domstolen som har prövat frågan före oss och där ju också domstolen har ställt väldigt viktiga och avgörande frågor som vi har ett ansvar att faktiskt också ge ett svar på. Och där tar vi det steg för steg och vi tar in också myndigheternas synpunkter och sen när myndigheternas synpunkter har kommit in, ja då analyserar vi också dem på det sätt som faktiskt jag tycker att varje regering har ett ansvar att göra. Och det är ju fortfarande processer som pågår och därför är det inte möjligt idag att säga exakt när ett beslut kan fattas. Utan vi behöver invänta myndigheternas rapporter, vi behöver invänta myndigheternas arbete och därefter göra en sammanvägning av materialet innan vi kan ta en sån ställningstagande. Och det är ju otroligt viktigt att vi faktiskt kan analysera den informationen som kommer in också i regeringskansliet. För det är det ansvar som vi har att göra enligt den lagstiftning som ligger. Och det är också det som vi tänker ta på det allvar som den förtjänar. Men jag vill upprepa att det här är en oerhört stor miljöprövning som vi gör. Och det är en oerhört viktig fråga. Det är ett livsfarligt material som vi har ett ansvar i vår generation att hålla separerat från miljön och från människor under 100 000 år. Och det är en fråga som man inte kan låta sig stressas igenom med anledning att prata om att det kostar pengar eller att vi har andra hänsyn att ta. Vi måste säkerställa att det finns en trygghet i det här förvaret och det är det vi gör från regeringens sida. Tack. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 475 av Jessika Roswall, Moderaterna, angående slutförvaret i Östhammar avslutad.